arbetare här i Sverige som strejkar av medvetenhet. Vet att den ökade hetsen inte är någon tillfällighet. För att kunna höja profiten och öka sin produktivitet, kapitalisten höjer takten, och det är ju ingen tillfällighet. För ännu högre profiter och ökad lönsamhet, kapitalisterna utomlands drar, och det är ju ingen tillfällighet. För att kunna öka sin marknad och kuva folkens upproriskhet, militärapparaten då stövlar in. Men det är ingen tillfällighet. I Vietnam är kampen hårdast, som alla helt säkert vet. Där slår folken tillbaka, och det är ju ingen tillfällighet. I spetsen för kampen i fronten, där det råder enighet, står arbetare och bönder. Detta är ingen tillfällighet. Arbetare och förtryckta av olika nationalitet, kamp mot imperialismen för vår proletära solidaritet. Kamp mot imperialismen för vår proletära solidaritet.